Hej allihopa och välkomna till den sista videon för en kvällsvideo. Jag bara spelar in lite kort för det. TVn är igång där ute och så jag vill inte ha det i bakgrunden så vi ser. Så jag vill bara önska er godnatt och så gott. Så ses man. Så vi säger gilla, kommentera, prenumerera. Se på rundklockan och dela. Och kommentera om ni har haft en bra dag och vad ni ska göra imorgon. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera, godnatt och så gott. Så ses vi senare. Så ses vi imorgon. Godnatt. Hej då. Ha det bra. Hej då.